Ja, tro vad ni vill, men om 3 dagar så är det faktiskt midsommarafton. Vi befinner oss i Stryn i mellersta Norge för att testa på lite sommarskidåkning innan vi åker vidare till 2 utav Norges kanske vykortsvänligaste platser. Det här är Gång Camping och ni är mycket välkomna att följa med. Att packa sitt campingfordon och resa in i den norska fjällvärlden just när vintern möter sommaren är något som jag varmt kan rekommendera. Vägarna må vara både branta och krokiga, men bakom i stort sett varje krök så väntar storslagna vyer som slår det mesta. För campare som vill uppleva sommarskidåkning i Stryn så finns en handfull anläggningar att välja mellan. Vi bokar in oss på Folven, en liten camping där du bor alldeles vid foten av fjället. Det märks tydligt att fokus bland anläggningens gäster är outdoor och aktiviteter. Från campingen så tar det ungefär en halvtimme upp till Stryn Summer Ski. Och man inser snart att här väntar något alldeles extra. Har man inte egen utrustning så går det bra att hyra på plats. Och sedan är det bara att köpa liftkort till den enda liften och låta äventyret börja. Åkningen sker på en glaciär som ligger på mellan 1000 och 1500 meter. Och här finns pistade nedfarter, men hit kommer man framförallt för att köra fritt. En av de som älskar Stryn är Fred Syversen som är en av världens mest extrema freeride-åkare. Ja, Stryn kan du uppleva väldigt mycket, för här har du ju ett terräng och några möjligheter som du har svärt på andra steder. Det har ju isbreer, insjöar, fjorder, fossefall, generellt ett område för rekreation. Fantastisk sommarskikörning, kanske något av det bästa du finner i världen när det gäller sommarskikörning. Det att kunna komma upp här och nyta snön och sommaren nere i dalen, och det är ju ganska unikt. Stryns läge längst in i Nordfjorden gör att nederbördsmängderna blir enorma. Faktum är att här så snöar det så mycket att man inte kan öppna anläggningen förrän i mitten av maj. Och sedan så brukar man kunna köra till mitten på juli. Jag blir väldigt glad att vara här uppe. Nu har jag inte varit där på över en vecka, för det har bara varit jobbing. Så det att komma upp nu, det var liksom bara att nyta den stillheten som är här och bara pusta in luften här uppe. Det är befriande alltså. Efter en oförglömlig dag i pisterna så lämnar vi vinterlandskapet och istället tar vi oss norrut med husbilen till en av Norges mest fotograferade platser. Den 15 kilometer långa Geirangefjorden är ett av Norges största turistmål med över 500 000 besökare. Längst in i fjorden ligger samhället Geiranger som tar emot 200 kryssningsfartyg varje år. Här hittar vi min nästa camping, Grande camping och hyttutlej. Och som vanligt är det vi campare som får slå oss ner på första paket och njuta av vyerna. Värt att tänka på är att man inte kan reservera plats här. Så bäst är att ringa innan och höra om det finns rum för ett ekipage till. Och jag lovar, det är det värt. Något annat som ni inte får missa är möjligheten att komma ut på vattnet. Antingen för egen maskin eller så kan campingen ordna guidade båtturer på Geirangefjorden. Här får jag på nära håll möta den imponerande natur som bidragit till att göra platsen till ett världsarv. På vägen ut så passerar vi vattenfallet De 7 systrarna som kastar sig ner hundratals meter längs fjällsidan. Och mitt över finns ett annat fall som passande nog har döpts till Friaren.
Känner du för en lite mer utmanande upplevelse så skulle jag tipsa om en vandring upp till den gamla fjällgården Skageflå som ligger 250 meter ovanför fjorden. Om du skulle fråga mig vad en vacker utsikt är så skulle jag nog påstå det där. Stigen är både smal och brant men det finns alltid räcken och vajrar att grabba tag i. Och tur är väl det. För att rikta blicken ner mot marken är fullständigt omöjligt när man vandrar längs en av världens kanske vackraste leder. Lika svindlande som utsikten är tanken på att här som människor levt sedan 1000-talet. Under lång tid så var Skageflå en välmående gård där man producerade getost. 1916 så övergav den sista familjen gården och platsen föll delvis i glömska. Men efter att kung Harald valde att fira sitt silverbröllop på gården med ett 30-tal kungliga gäster så har det blivit ett populärt utflyktsmål. När det gäller återfärden så kan man antingen vandra tillbaka 3 timmar längs fjällsidan eller så bokar du en båt som hämtar dig och kör till campingen. Ikväll så ska jag laga en burgare, närmare bestämt en laxburgare med grönsaker och lime-aioli. Men där ska jag faktiskt fuska lite. Det går alldeles utmärkt att slå sin egen aioli, men jag känner faktiskt inte att jag har varken tid eller ork just nu. Nu ska jag njuta utav den här utsikten. Först ut är en bägare med ägg, dill, ströbröd, salt och peppar. Och att vi gör burgaren utav lax, det är ju naturligtvis inte för att man bara äter lax här i Norge utan för att hon har extremt fina råvaror. Men titta på den här filén. Den ska verka i små bitar och så lägger vi den i blandningen. Yes, och när det är gjort och det ser ut som en riktig laxgegga här så mosar vi ner det. Och så får det stå och svälla kanske i en 20 minuter och så gör vi burgare sen. Så, då har jag blött mina händer för att inte ska klippa fast för mycket och så gör vi 4 stycken fina burgare utav detta. Det är någonting va? Då lägger vi på lite olja och så på med hamburgarna. Så, 2 minuter har gått och det är dags att flippa burgarna. Där får de ligga ungefär 2 minuter till och under tiden så preppar vi bröden. Här ligger lite babyspenat, lite tomat, avokado och rödlök. Då är det dags för burgaren. Jag lägger på den här och så toppar vi med lite aioli. På med brödet. Så där. Där har vi den. Sen, det viktigaste av allt. Bon appetit! Med så mycket vacker natur att upptäcka så är det inte konstigt att fjällvandring är en folkrörelse i Norge. Och den mest populära leden i landet heter Besseggen och ligger i Jotunheimen. Utgångspunkten är gården Jendesheim där du parkerar ditt ekipage. Själva vandringen kan du sedan genomföra på 2 sätt. Antingen så tar du båten 20 minuter till Memrubu och vandrar tillbaka. Eller så gör du som vi och inleder med vandringen. Helt ett annat farge här nere på grund av brevan som... För mig så har denna led en alldeles speciell plats i hjärtat eftersom min pappa älskade att vandra här och jag minns än idag hur jag som liten grabb storögt bläddrade bland bilderna i fotoalbumet. Besseggenturen är 17 kilometer lång och högsta punkten ligger på 1743 meters höjd över havet. För de flesta av oss så tar turen 6-8 timmar.
Rekordet innehas av norrmannen Reidar Andreasen som klarar av de knappa 2 milen på ofattbara 1 timme och 14 minuter. Den tiden tror jag inte att han skulle kunna ha satt under vårt besök. På grund av att man har haft den kallaste våren på 25 år så ligger snön ännu tjock på fjället och det i kombination med dimman gör att det känns som att gå omkring ett drömlandskap. Når det fint først så er det ekstra fint, men det klart, liksom i dag, når det litt tåke, så det en viss charm med det også, da. Ja, nå har vi altså gått i cirka 3 timer, og det har jo vært litt mye snø, slik at det har tatt litt lengre tid enn kanskje vanlig. Det er litt glad. Men vi står nå på det høyeste punktet på turen i dag. Det er 1743 meter. Og her heter det Veslefjell. Namnet Besseggen kommer sig av att man bitvis vandrar på en veritabel bergskam. Härifrån så kan man få den mest fotograferade vyn i Norge över de 2 olikfärgade sjöarna som ramar in leden. Och hade det inte varit för snön så hade vi kunnat se det vackert mörkblåa Bessvattnet på ena sidan och Gändes smaragdgröna glaciärvatten på den andra. Men som så många gånger tidigare så gör det inte så mycket, för det är väldigt, väldigt vackert ändå. Det vi ser her da, Besseggen er jo, som jeg sier her i Norge, riksvei 1. Om du har opplevd fjellformasjoner som det her, det er jo veldig spesielt da. Her er det jo, nå står vi på en egg her, og det er jo 400 meter rett ned til vannet nedenunder, og et annet vann som er i samme høyde som det vi går på. Så då har vi kommit ungefär halvvägs. Det är dags för fikapaus, men turen kommer fortsätta sen efteråt, precis som programmet fortsätter. Men tack så länge för att ni har varit med på vår resa genom Norge. Under vår campingtur i Norge så besökte vi Stryn Summer Ski. Fjällgården heter Skageflå och den vackra vandringsturen gick över Besseggen. Vi bodde på Folven camping i Stryn och Grande Hyttutlejo camping i Geiranger.